Tjena, Filip heter jag. Jag kör för Kent Svenssons Åkeri. Jag är en av Strands ambassadörer. Jag heter Fredrik Hultman, kör på Hedström Åkeri. Jag är också ambassadör då, ihop med ett helt gäng med andra svävare. Många. Vi har tänkt så här att i år igen, i september, så, ja, i september månad, så ska vi köra för Barncancerfonden. Och då kommer vi lägga varsin krona för varje körda mil i september månad. Ja, för att det är ju hela grejen att barncancer hör inte ihop. Ja. Vi har även fått med våra samarbetspartner Strands Lightning Division på detta. Ja. Så att för varje mil vi kör så kommer de lägga 20 spänn för mig och 20 spänn för Filip. Och det är ju galet. Det blir ju lite en större summa än vad vi bidrar med. Ja, som tur är. Ja, så kan man säga. Så att det gör som oss och tusentals andra chaufförer, åkare, entreprenörer i Sverige att häng på. Tjäna pengar för Barncancerfonden, för det behövs och det är ju nytta. Ni kan även följa oss på... Ja, just det. Följ oss på Instagram. Och Strands på Instagram då såklart. Och deras stories, där kommer ni få löpande information om hur det går under september månad. Och även när det är slut då, i september månad, så kommer vi gå ut med hur mycket vi har tjänat. Om det blir några pengar eller om vi bara lapar. Det kommer bli rätt mycket pengar, vi kör rätt mycket mer. Ja, ja, ja. I alla fall jag vet inte. Nej. Du backar hela veckan. Ja, också fel, väldigt mycket backning. Ja. Ja. Yes, yes. Men det hör till. Ja, men gör som oss. Kör för Barncancerfonden. För barn och cancer hör faktiskt inte ihop. Kan vi ta den? Den var ju jättebra. Nej, jag sa ju. Nu kör vi. Det, alltså när vi första gången vi såg, det måste ju vara alltså 00.99.00 eller någonting. Du åkte med Humla, alltså du praktiserar ju typ eller någonting. Var det med vilken bil var det? Han hade ju den blåa åt Patrik Karlsson. Då var jag 18. Nej, det var du inte. Jo. Du var två äpplen hög, du var 15. Men jag var inte lång när jag var 18, jag är inte lång nu. Du var 20 nu, så att det liksom... Tack, tack men, du, men inte det här. Då... Ja, men han hade den blåa, det var 2009 ju. Det måste det varit ju. Ja, det var det är jättelänge sedan. Nej, det kan vara 2008 då. Ja, det är nästan så att det var trähjul på bilarna. Så länge sedan nästan. Eller hur? Ja. I alla fall så kom jag ut och lossat på stället i Luleå. Och så det ligger en liten spillevink där på vägen med en stor systemkamera och fotar lastbilar. Så jag höll på att köra över han. Och det var Filip, det var liksom mitt första... Ja, han hade lite mindre tatueringar och grejer så för han var väl typ så. Ja, nästan. Men jag fick inte göra tatueringar för mamma då. Nej, mamma sagt det. Han har tagit igen det de senare åren. Sen dess och sen, vad hände sen? Sen var du på flykt lite och gjorde något annat. Ja, men jag körde hos Putte med mest själv ju. Det blir ju när jag började jobba hos Kent igen, då sågs vi alltid på helgerna igen. Men ofta söndagarna. För då var vi alltid på posten och lossade i Umeå. Sen är vi stående, vi käkar pizza ihop i Umeå varje söndag. Nu varje söndag är det, ja. Man är inte ifrån det. Nej, det är ju... Men det är väldigt viktigt, tradition är väldigt viktigt, det är det faktiskt. Det är bra med traditioner, vi har pizza på söndagar, vi har midsommar, vi har julafton, det är typ... Firar man något mer sen? Nej, vi klarar sen också. Sen pratar vi väldigt mycket skit, vi har haft skoj ihop. Samma intressen, så det går alltid för att driva mycket tid. Så det är väldigt skoj för många andra man träffar ut med vägen, det blir väldigt... Bittert och tråkigt. Ja, här är alltid tjo och tjim. Om inte annars så gör vi det. Ja. Tråkiga löster. Det vi hörs mycket när vi är iväg, när vi sitter i Tönnebo på helgerna. Det är så... nattigt lät i och med att det är så skoj. Jo, men... Nej, men så är det väl. Så är det, ja. Våran, men det är en lång relation. Det är fan... Start på vår relation, den börjar och sen har den annan på. Så det är ju i alla fall en 15, 18, 20 år typ. Och sådär, som om man kör lastbil på Norrland så blir det att då ses man allt efter mer eller mindre varje vecka nästan. Ja, vi kör ju samma sträckor och typ så. Samma sträckor, samma intresse. Ja. Det blir en bra relation då. Ja,